Ja, Gabriel. Ja, är du? 5 års jobb och nu är det provkörning, hur känns det? Jo, det känns halvbra. Ja. Det är kul att prova i alla fall. Det är ju ett fantastiskt bygge du har gjort. Nu måste du berätta lite grann vad det är för någonting. Ja, det är en skiva. En Bel Air 55 som jag och farsan köpte ihop för några år sedan. Som vi skulle greja lite grann över en vinter bara. Vilken finish det är. Det är mycket jobb. Det är under huven här så sitter ju något in i hästväg häftigt. Alltså, den måste du ju berätta om vad det är. Ja, det är en skiva 540. Med en 1471 kompressor på. En high helix och elektronisk insprutning på E85. Som vi tänkt att köra. Vi har ju tänkt att köra en vintage-klass då, SVD. Men han är chassitaggad till 850 på trippen på 400 igen. Så det sitter gammel stil framvagn som en gammel gäser och fyrlink i bak, krängningshämmare och coilovers. Det är väl, det är inte så, det tar tid att få det bra. Ja, du har gjort ett fint jobb, det kan inte säga något annat. Det är snart dags för en liten provkörning på strippen då. Ja, två veckor. 2 veckor så har vi tävling, har vi tänkt. Så då är det väl tanken att det ska fungera som det ska. Och då hälsar vi alla välkomna till var då? Vårgårda. Vårgårda. Jajamän. En riktig klassisk dragstrip. Ja, det är kul. Ja, för fan. Ja, Gabriel, vi önskar dig lycka till. Tack ska du ha.